Jag är väl musikaliskt flerspråkig och har hållit på i 4 decennier, så att jag kan räkna upp många genrer och säga att jag är inte jazzmusiker, och jag är inte barockspecialist. Det är massa saker jag inte är, men jag trivs ganska bra i den här skärningspunkten mellan olika musikaliska språk, och kanske det som gör att jag trivs riktigt bra, det är när det finns ett påtagligt inslag av improvisation eller svängrum, kanske man ska säga. Jag tror att det länge har nog den röda tråden bestått i en sorts spretighet. Jag tror att en marknadsförare hade tagit det för pannan. Och att ens tänka på verksamheten som en konstnärlig gärning, det föresvävade inte mig till en början. Utan jag ville jobba med musik, och jag hade i unga år en bild av att studiomusikeryrket präglades av en sorts glamorös tillvaro. Och det var någonting jag eftersträvade. Och jag började ju på det sättet. Och man kan säga ju kompaktare kalendern var, desto bättre. Gärna skulle man ha en inspelning på dagen och sen sitta på någon privatteater i Stockholm på kvällen och åka taxi mellan uppdragen. Så då hade jag nog ingen tanke på att det var en konstnärlig gärning. Men det har väl med åren blivit mer på det sättet att jag faktiskt vill själv inte bara svara i telefon och infinna mig där jag blir ombedd att spela någonstans, utan jag vill faktiskt vara med och påverka lite grann och tankar om saker och ting. Så att det har förändrats. Jag har ju för det mesta jobbat i ganska små sammanhang. Gitarren är ju ganska småskalig som instrument. Det är lite ljudsvagt och det passar bäst när man spelar inte så många. Så att det är väl där jag trivs bäst egentligen. Och det är ytterst sällan som det handlar om en sorts envägskommunikation, att man bara ska följa och stödja. Utan det är ju ofta ett givande och tagande, och ofta i varje ögonblick. Så det är det som gör att det blir roligt också. Och det är väl något jag har insett att jag är ganska bra på, att vara i och för sig följsam, men jag är nog lite anpassningsbar, men samtidigt som jag har någon sorts konstnärlig integritet. Så här. Och länge var jag faktiskt lite ängsligt lagd sådär, att vågade inte riktigt lita till min förmåga och till jag hade lite svårt kanske att ta plats. Men med åren har det kommit det där att jag känner, men nu med alla erfarenheter som jag har samlat på mig, så att då, det är inte att förhäva sig att faktiskt kunna stödja sig på det.
också en mekanism som jag börjar mer och mer uppskatta. Det är det här att en del skulle säga att saker går på rutin när man håller på länge. Ja, det låter lite förminskande. Jag skulle säga att det är saker som man blir liksom automatiserade. Så man tänker inte fullt så mycket, man bara gör. Det tycker jag är underbart när man märker att det där händer. Ofta i varje ögonblick när man spelar. Och det förutsätter ju, för att det ska funka, det har ju inte egentligen med medfödd talang att göra. Så det förutsätter ju att man tankar in väldigt mycket erfarenheter. Och sen en vacker dag inser man att de där börjar leva sitt eget liv lite grann. Och, handlar om att ha ett liksom, lite öppet förhållningssätt också. Att inte ha allt för förbestämda uppfattning om hur det ska vara. Utan lite grann förlita sig på att det där kommer att greja sig i stunden. Ibland, det händer ju att jag hör inspelningar på radion till exempel. Och då har det hänt att jag har lyssnat och tyckt si eller så utan att fatta att det är jag som spelar. Det kan ju ha varit en äldre inspelning så här. Men ibland har jag tyckt att det här var inte så dumt. Eller ibland har jag tyckt att det här var inget vidare. Jag skulle nog ha... Och så vänta nu, det var ju jag som spelade. Ja, men en viktig lärdom är att det är ofta när man minst anar det som man knyter de där kontakterna eller gör saker som visar sig senare leda till andra saker, insikter eller lärdomar. Så att jag brukar uppmuntra alltså studenterna, jag har haft sådana, att inte ha förutfattade mening utan liksom att vara sugna och nyfikna på att man får chansa ibland. Det borde vara lika självklart att man kan improvisera och komponera som att man kan spela. Så jag tycker det är en brist faktiskt att det har blivit så där uppdelat. Det gäller ju inte alla, men det vanliga är ju att man gör antingen det ena eller andra. Det kan möjligtvis bli ett sätt att använda stipendiet, att avsätta tid för att komponera. För att jag har haft det som en ambition och liksom inte riktigt kunnat genomföra det. Men det vore, jag tycker alla borde komponera.